Det där, ja. Typ det här, va? Aj, aj! Vad fan har du i den här? Böcker. Nej, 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 nej. Här. Det var min väska då. Kasta nu då. Jag orkar inte. Dra ner mobilen för. Jag orkar inte med en hand. Idag har vi haft NO. Men jag väntar på bussen. Och Maja, inte jag. Jag sitter här. Ingenstans. Mitt ingenstans. Ja. Idag är vädret mulligt. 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 Moonlight tänkte jag säga, men det är månsken. Tummen upp. Det står tumme. Tumme upp. Så är rosa väska vi har. Åh, hjärta. Sluta. Jag låter så lång med bara. Jag låter så lång med. Sorry. Gör det. Det kommer sportfåna. Eller knivstekdatorn. Den såg det här nyss. Där borta, ja. Det är ni svårt. Det håller Rasmus upp. Men inte för mig. Då är Rasmus där. Och den är Vad är vad då? inte för mig. Ja. Det var frågan nu. Tänker jag sluta. Gör så. Hej då. Bye. Hej då. Det är en bra bok.